Hej pappa! Tilde, äter du maten? Äter du maten? Ja? Ja. Ja? Pappa ledigt idag. Ja? Korvmakaroner. Ingen vidare lunch kanske, va? Det duger väl som lunchmat. Är det gott till det? Ja. Är det gott? Mm. Nej. Men var det en bit? Mm. Oj. Tappade du den på golvet? Ja. Tilde, ska du äta makaroner? Ska vi prova en gång till? Nej, ska du ta själv? Oj. Nej. Så gör man väl inte? Ja.